Hej, du har antingen hittat den här videon på YouTube på grund av namnet den har, och du borde titta på den för att och har du gjort det så borde du efter att titta på den klicka på länken under videon för att jag tänker att det kan vara viktigt att göra det, för att det handlar, och jag kommer till det snart, om du annars så kan, är det inte i annat fall, en annan sätt att titta den här videon på, det är att hitta blogginlägget först som är länkad under videon och ja, läsa texten där och därmed klicka på videon som är som det står att man ska göra, för att videon finns i blogginlägget högst upp under texten. Men så nu ska vi titta på videon i vilken de, jag loggar in på Facebook några någon minut innan jag ser tiden här den 6. Nej, den 3, dyslexi, den 3 juni 2022, och så ser ni klockslaget för när det spelades in, eller började spelas in antar jag. Men jag vet inte om det, är när det, om det här står för när det började spelas in eller när videon är färdigskapad, men så att, men det finns klockslag i skärmdumparna och väl det, så man kan utgå ifrån det ifall man tycker att man behöver bedöma det, ifall man är källkritisk, vilket man borde vara. Konversationen kommer pågå i, alltså videokonversationen via Facebook kommer pågå i 1 minut 24 sekunder. Det står så här därför att den har inte dragit tillbaka, alltså den här ändras inte om du drar den, så att står det 252 000 minuter där, eller jag spelat in väldigt länge och så drar det till, alltså om den går hela vägen hit och blir 50 minuter då, 58 sekunder, och jag drar tillbaka den, då kommer det stå 50 minuter och 58 sekunder här, det liksom. Men i alla fall, nu ska vi lyssna på videon. What's your name? Hey, my name is Angela White. Okay. How are you? How is it with you? I'm fine, and you? Can you repeat that? I am fine, and you? I'm please. Fine. I am at home. Yes. Reading some news. Please. What are you doing? Please. Where are you from? Sweden. Where are you from? I am from Sweden. Yes. And you? I am from France. Okay. Så där. Men så att det är bara att
Behöver inte ha den längre. Men så det var videosamtalet. Sen börjar han, vilket ni ser i där han hävdar att han är Angela White från Frankrike, fast hon är från Australien och pratar definitivt inte som honom. Och sen och så det vet vi att han ljög. Och sen börjar han skriva i chatten, vilket är skärmdumpat och ligger i inlägget, i det här blogginlägget som den här videon är del av. Han är inte på bra humör. Jag tänker att om ni förstår vad som händer i det här samtalet, så tänker jag att det kan vara ganska roande att läsa. Sen är det också bra alltså, om ni någonsin har med sådana här personer att göra, att de, så ni gör bara som jag, ställ bara relevanta frågor till dem. Och exempel på hur man gör det, alltså hur man ja, som jag har gjort det här och som jag har gjort det i skärmdumparna, tänker jag. Så att ja, ha en god, jag önskar er en god läsning.